Vi ska behandla lite bilder med pixlr.com. Surfa alltså till adressen pixlr.com och tryck på Open Pixlr Editor. Vi ska godkänna villkoren och ifall browsern frågar om Flash får användas så ska du godkänna det också. Jag stänger rutan och går genast och ändrar språket till svenska. Och här börjar jag med att skapa en ny bild. Och jag väljer en lite större bild än vad som föreslås här. Verktygen i Pixlr är arrangerade på följande sätt. Överst har vi verktyg för att markera olika områden. Med det första så beskär vi. Vi kan flytta ett visst område. Vi markerar kvadrater eller cirklar. Om vi håller ner Shift så ser vi ett plustecken och då kan vi ansluta olika former till det vi har markerat. Och med kontroll så får vi en skära bort former. Lasso kan användas antingen så här på frihand eller så en polygonal. Då vi har ett område markerat så kan vi måla eller rita innanför den här markeringen. Och för att rita och lägga till så har vi fyra olika verktyg här. Vi kan börja med fyllnadsverktyget och innan vi fyller färg så ska vi välja vilken färg vi vill fylla. Och nu fyllde vi alltså bara det som fanns innanför markeringen. Med penna så gör vi annan typ av konturer och med penseln ser det ut så här. Märk att alla verktyg har olika typer av inställningar längst uppe på sidan. Längre ner på menypaletten har vi sådana verktyg med vars hjälp vi förändrar det som vi har ritat eller målat. Verktyg för oskärpa, vi kan alltså få bort onödigt noggranna konturer. Och verktyg för skärpa, så gör det motsatta. Smetningsverktyget kan skapa väldigt intressanta effekter. Och medan vi har markeringen på så kan vi leka lite med olika filter som gör samma sak men på hela markeringsområdet. För fotografier så finns bekanta symboler från arbete med svartvita foton i mörkrum. Med en pjatt så kan vi alltså göra vissa delar ljusare eller så har vi ett hål genom vi belyser och får en del i en mörkare. Vi kan ta bort röda ögon och vi kan fixa små artefakter i bilden. Och det här är kanske mindre användbara. Under redigera hittar vi då markera allt, avmarkera allt och det mycket viktiga invertera markeringen.
Nu har vi alltså markerat det vita som är utanför allt det som vi har ritat hittills. Så vill vi till exempel ha en skugga runt den här fantastiskt vackra bilden här, så kan vi lätt få den effekten. Här har vi just tryckt med penseln. Om jag håller ner shift och hittar ett nytt ställe och klickar en gång, så då kommer den att dra ett rakt streck med den här, det här själva verktyget. Om vi mot förmodan vill spara den här bilden, så går vi till arkiv, väljer spara, och ifall vi tar JPEG så kan det öppnas i Word och alla tänkbara program. Vill vi fortsätta med den här otroligt fina bilden, så väljer vi BXD. Då kan vi öppna den på nytt i Pixlr och fortsätta där vi blev. Men nu ska jag spara det som en JPEG-bild. Som följande ska vi använda oss av lager. Nu har vi bakgrundslager. Vi kan skapa nya lager med den här ikonen. Vi kan också namnge lagret. Vi ska kalla det här för T-skjorta. Och den är aktiv eftersom den är blå. Så jag ska ta pennan och rita en riktigt fin T-skjorta. Sådär. Så går jag till lager 2 och då ska jag välja en annan färg. Jag tar ett markeringsverktyg och den här gången fyllnadsverktyget och fyller det med grönt. Och jag avmarkerar. Jag ska ta flyttningsverktyget och så får jag placera allt som finns på lager 2. Kan jag nu flytta utan att det förstör bilden som är nedanför. Vill jag testa med andra bilder så skapar jag ett nytt lager. Det är kanske bäst att jag namnger lagret så jag kommer ihåg vad det fanns på den. Och klickar bort det. Och jag väljer lager 3. Och jag ska hitta på någonting annat. Så här kan jag göra jämförelser och fundera vilken bild jag vill ha på min skjorta. Vi fortsätter med att öppna en bild från datorn. Jag ska göra ett collage, så jag går och öppnar en bild till. Nu vill jag alltså flytta julgubben till snölandskapet. Och jag kunde välja lasso för att markera. Och då skulle det se ut så här. Jag har markerat ett område. Kopiera. Går till snöbilden. Och klistrar in. Men eftersom jag har en enhetlig vit bakgrund så ska jag göra det här på ett annat sätt. Den här gången använder jag trollspöet och markerar bakgrunden. Nu har jag tyvärr fått med lite av själva
julgubben. Så det betyder att toleransen här är för stor, så jag ska minska den till 11. Och jag avmarkerar allt och provar en gång till. Och nu blev det helt perfekt. Nu har jag alltså bara markerat det vita, men det är motsatsen som jag ska ha. Och det betyder att jag ska gå till redigera och invertera. Så nu ser jag att det är julgubben som är vald. Jag väljer kopiera. Jag går till snöbilden och väljer klistra in. Nu kan jag ta flyttningsverktyget och får flytta på gubben bäst jag vill. Under redigera så har jag Free Transform, och med Shift intryckt så bibehålls bredd höjd förhållanden. Om jag vill ändra på ljusheten så går jag kanske först till bakgrunden. Jag gör alltså bakgrunden aktiv, går till justeringar och väljer levels. Och här får jag bestämma hur mörkt eller ljust landskapet ska se ut. Och vill jag ändra på gubben som kanske ser lite för ljus ut, så gör jag samma sak. Jag kan också använda curves. Han är kanske lite för färggrann, så då går vi till färg och mättnad. Och så drar vi ner lite på mättnaden. Och vill vi ännu ha ändring på färgbalansen, så ger vi ett litet blåstick. Så börjar det se ganska äkta ut.